Gamers! Reddit Bajs är tillbaka! Reddit Bajs! Hello gamers och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Reddit Bajs, serien där man först ska gilla, prenumerera och sen slå på den där klockan så man inte missar nästa avsnitt av Reddit Bajs som kommer nästa vecka. Och det handlar också om att man ska lägga upp memes på våran subreddit som nu har över 16 000 medlemmar. Ja, ni får så många klappar, sen får ni inte mer. Men tack så mycket för att ni går med i subredditen. Det finns en länk i beskrivningen, posta memes. Och vet ni vad? Idag är en speciell dag. För nu har det gått en månad, lite mer än en månad sen. En månad och en dag sen, typ senaste Reddit Bajs släpptes när jag spelar in det här. Så nu ska vi kolla på top memes of this month. All right, good. Let's see what epic memes you have posted this month. När någon har sönder din koja i skolskogen. Fy fan, det är ju emot skolans regler. Det är emot livets regler. Om du ser någons koja, you don't destroy that. You leave it be. It's a holy place. Oh, what's this? Mina katter tyckte om Stray. Oh, they like to see the cat. Oh, fan, det kommer bli massa klösmärken på tvn. The cute cats. They like when I play the cat game. Försöker klappa på katten. Så jävla gulliga. Fan vad gulliga. Okej, har ni inte sett Stray så kolla där. Det finns två videos här på huvudkanalen. Jag gjorde väldigt långa videos. Men första, och det känns så. Det var bra. Jag vill ha en glass. Vänta, vad fan är det här? What is this? Ah, jag måste säga. Jag vill ha en glass. Nej, vi säljer inte bara en glass. Du måste köpa ett paket. Men jag vill bara ha en glass. Nej, men då köpte jag ändå ett 18-pack. Och sen när jag öppnade den så var du väldigt besviken. När jag insåg att jag betalade över 100 kronor för ett 18-pack. Som jag egentligen inte ville ha, för jag vill ha en glass. Och alla glassar var miniglassar. Då äter jag väl fem då? I love this animation. Make more animation. Animation equals funny. Allting blir bara så mycket roligare när det är animerat. Stort grattis till er. Tack så mycket, Lullebulle. Jajamän, I got married. I got the epic win at life. Jajamän, jag och Anna gifte oss under semestern. Och it was amazing. Jag har redan pratat om det här i en tidigare video den här veckan som hette det var den bästa dagen i mitt liv. Så ifall du vill veta mer om the wedding stuff, you can watch that video. Den finns länkad i slutet av den här videon om du vill se klart den här videon först och sen kolla på den. What is this? Martin Boom versus Stam site. Det är copyrightad musik här, så Hult har bytt ut vilken låt det är. Okej, så det var, alltså jag har den här trenden versus liksom prenumeranter, Stamsite. Bästa videon views, Stamsite. 12 miljoner views, har det så många? Humor, Matti Boom, haha, redigerare. Hubbe, ja då. Bästa Reddit-servern, ja då. Merch, ja då. Vinnare, ja. Greatest of all time. Who cares if you have the most subscribers and the most viewed video? Fan, vänta, är det verkligen så? Jag måste fan kolla här nu. Sen på Fortnite har just nu 11 625 084 och Stamsites mest sedda video är typ, vad fan heter det? The Dropper, va? 12 miljoner. Damn it! Okej, alla gå in och kolla på Zeus på Fortnite så vi kan ta den vinner så vi kan ta den W:n också, okej? Så vi kan få den mest visade videon. Och glöm inte heller att prenumerera. Vi kanske kan ta även den om det är massor som prenumererar, sjukt många som prenumererar så vi kan komma upp över så vi kan få full pot queen sweep to win this. Oh no, nej, det här är ju jätte hemskt. Du har spilt, jag vet inte, är det någonting rött? Är det rött vin eller är det rött, någon röd saft? Någonting rött har du spilt på din Reddit Buys merch. Reddit Buys merchen som inte finns att köpa mer. Men du kanske kan rädda det. Kan man inte ha typ bakpulver på eller någonting? Fan, det är någonting man kan göra. Du måste rädda Reddit Bajs. Ge oss en update på när du har räddat den. När din vän inte tycker om vi spelar Minecraft. Wait, this is beyond illegal. It is beyond illegal. Och
jag måste göra en liten update här, okej? Okay? Vi snackade om det här för länge sedan, eller länge sedan, men i början av året tror jag, förklaringar. Jag har lagt upp 3 låtar på Spotify. Och på alla musiktjänster har jag lagt upp 3 låtar. Det är vi spelar Minecraft, vem tror att vi är, och sen såklart Sämst på Fortnite. Sämst på Fortnite har vi fått en guldskiva för. För att när man får 4 miljoner streams kan man skaffa en guldskiva. Dock så räknas inte YouTube views av någon konstig anledning. Och sen så måste det tydligen vara streams från Sverige. När man når 8 miljoner streams, då kan man ansöka om en platinaskiva. Sen Fortnite har totalt 8,8 miljoner streams. Men nästan 1 miljon av dem är från typ Norge eller från USA eller någon annanstans, från Finland. Så vi behöver fler svenska streams för att nå upp till 8 miljoner. Vi är just nu på 7 868 806. Så det är mindre än 140 000 streams kvar tills vi kan beställa hem en platinaskiva. Och om du vill att jag och Hult ska få varsin platinaskiva för den här meme-låten som vi gjorde för 4 år sedan, så tycker jag att du borde gå in och lyssna på Sämst på Fortnite på Spotify eller på Apple Music eller vad du gillar att lyssna på Sämst på Fortnite. Bara lyssna på Sämst på Fortnite så vi kan få platina, för det här har bara varit så jävla kul! Corporate needs you to find the differences between this picture and this picture. They're the same picture. Jag såg inte ens att Hults ansikte var inredigerat där. Men yes, det är fan, det är slående likhet här alltså. Met Badam fanart. Check the comments. I will. Oh my god, it's the Reaper Leviathan. Jag har faktiskt redan sett den där. Vart såg jag den här fanarten? Jag tror jag såg den på Instagram. Jag följer hashtaggen hashtag Mattimum fanart. Så om du vill lägga upp fanart på Instagram så kommer jag se den även där. Så brukar jag se och så brukar jag gilla och så brukar jag kommentera. This is amazing. Because this is the Tower of Power. Och jag har en överraskning till er gamers där ute. Subnautica kommer göra en comeback mycket snart. För er som kollar på mina streams så vet ni redan om det här. Men för er som inte kollar på mina streams så kommer ni att få se en video på Subnautica. And it's gonna be epic content Subnautica. Jag vill inte spoila för mycket, men ni kommer att fatta när det kommer. Det kommer den här veckan tror jag, när ni ser det här. Annars kommer det snart. Nej, inte den här veckan. Det blir nästa vecka. Skitsamma. Det kommer snart komma upp Subnautica content på kanalen. We're bringing it back. It's gonna be amazing. När man är sjuk, kollar på den klassiska subnutida serien. But I have news for you. Snart kan du se en ny säsong av Subnautica med en liten twist. Så don't miss that. Fest i 7 mila skogen. Jag hör någonting här. Jag vet inte vad det är. Jag vet att det var en riktig... Vänta. Är det vem jag tror där? Vad? Hej, det var inte boom! Vem är inte boom? Matti boom! Wow, vilken jävla åk! Hej, Matti boom! Åh, jävla vilken fest! Please no copyright. Please no copyright. Oh, this is amazing. Det låter som en jävla bra fest i 7 mila skogen faktiskt. Gjorde Elgiganten ännu lite bättre. Wait, how? Är det en Photoshop? Det kan vara Photoshop. Nej, jag tror fan inte att det är Photoshop. Nej, det är inte. För man ser ju reflektionerna här också. Så det hade varit en jävligt bra Photoshop i sådana fall. Satte du igång en video? And how did you do that? Jag är väldigt imponerad. Och jag uppskattar det här. Men det kunde du inte ha valt en lite nyare video. Det här är från typ 2014-2015 någon gång. Oh. Epic fanart. Look at me and Hulben. Va? Stackars Hubbe. Han vet inte vad det är han har gett sig in på. Varför är han på Mattimum-kanalen? När han såg detta, han bara, vad fan gör jag här? I'm gonna save this image. Nu ska jag och Hubbe ut och plundra. Och jävlar, Hubbe, du får leda nästa generation av plundrare. Okej? Okay? Jättekul. Tower of Power, Subnautica. Tower of Power, Minecraft. Tower of Storage Power. Tower of Power, height comparison. Ja, det, Tower of Storage Power blev inte så mäktigt som det kunde ha blivit. Men vi ska göra ett nytt
Tower of Power i nästa Subnautica-serie som kommer snart, som jag pratade om lite tidigare i Ready Bites. So that's gonna happen. Don't miss that. Och det var tyvärr all tid som vi hade för Ready Bites idag. Vill du se mer Ready Bites så kan du klicka här. Och vill du se den videon där jag snackar om vårat bröllop och samma saker, så kan du klicka här nere. Tack så mycket för att ni har kollat på den här Ready Bites. I'll see you next week, gamers. Bye bye.